Hej allihopa! I den här videon hade jag tänkt göra en uppdaterad basrutin och då ska jag visa alltså hur jag lägger min bas och så. Och jag börjar alltid med att rengöra ansiktet med ansiktstoner innan jag lägger min bas, så det har jag redan gjort. Och sen nästa är att jag lägger en primer och jag brukar använda den här från Garnier. Den här. Och efter jag har använt den primer så brukar jag ta på foundation. Och jag ska visa er hur jag gör det nu. Och jag använder den här beautyblenden som jag fick med i glossyboxen. Och jag använder den här foundation från Maybelline Fit Me i färgen 105 Natural Ivory. Så ja, då ska jag ta applicera lite foundation. Och jag börjar alltid med att jag tar på lite foundation så här på handen. Jag vet inte, alla gör ju olika. Men det här räcker tror jag, eller? Ja, det här får räcka. Så, sen så tar jag lite på den här sidan. Vad sjutton har jag spegeln någonstans? Nej, men jag får kolla i den här. Jag har spegel här. Så att jag brukar alltid ta liksom här, ser ni på den här sidan. Lite så här. Och så brukar jag välja ut delar i ansiktet där jag duttar. Alltså ska börja. Alltså lägger jag så här först. Och sen så... Efter det så börjar jag dutta helt enkelt in det i huden så här. Eller dutta. Jag brukar liksom dra så här för att få ut och sen brukar jag dutta sen. Egentligen. Förlåt för att det är så mörkt men jag kan inte få till det på ett annat sätt just nu. Så, ska vi se här. Det var så länge sedan jag gjorde en sminkvideo så herregud. Så. Så brukar jag liksom dra under ögonen så är så. På halsen ska man också ta, får man inte heller glömma. Halsen här. Oj. Så kan det gå ibland. Ja, men det är ingen fara. Det är bara att fortsätta. Applicera här. Oj, oj, oj. Jag tycker den här foundationen är så bra för den lägger sig så jämnt över huden och så. Oj. Oj. Ska vi se här. Jag har fått ut allting jämnt. Ja, jag tycker jag har fått ut allt någorlunda jämnt i alla fall. Eller jo, det är jämnt. Alltså, den här foundation är bra. Men jag tycker inte att den är så helt fulltäckande. Men det funkar i alla fall att ha som grund. För jag så hade tänkt sen skaffa en foundation som är mer så här täckande. Men jag vet inte riktigt vad jag ska gå på för produkt. Så ja. Men nu när jag har lagt liksom min foundation så brukar jag använda concealer. Och jag använder mig av tre olika metoder. Alltså av concealers där växlar. Jag brukar antagligen använda den här concealerpaletten från Wish. Eller så brukar jag ta den här Maybelline Fit Me concealern. Eller den här Wet n Wild Coverall Mix concealern. Och idag så väljer jag att ta Wet n Wilds concealer bara. För jag känner att jag behöver använda den också lite grann. Eller lite grann. Behöver använda den en hel del. Men ni ser vilka som har, färger som har gått åt där. Den här gröna och den här. Då. Och för er som inte vet vilka färger man använder de här till. Det här använder man för att. Alltså den på rödheter. Den här tar man runt ögonen. Det här täcker man liksom finna med. Och det här highlighter. Så vi börjar väl helt enkelt med det runt ögonen då. Så ska täckas där. Ska vi se. Vart tog spegeln här då? Där. Så då ska jag ta under ögonen. Ta den här röda liksom och lägga under ögonen så här.
tar lite tid. Oj, shit. Jag kanske ska hålla i den. Det vore en smart idé, eller? Så då tar jag liksom den här under. Så. Alla använder ju den här på olika sätt, men jag använder den så här. Så, ja. Oj, oj. Så, det blir nästa öga. Jag tar liksom uppe här på och så drar jag liksom så här. Lite till behövs här. Så. Sen så ska jag ta det här i den här gröna och dämpa liksom rödheten på kinderna och då tar jag liksom lite så här bara. Typ så. Bara så där också. Och så brukar jag ta lite grönt här runt omkring näsan. Så. Oj, nu ramlar min näspiercing ur snart. Oj, oj, oj. Och sen brukar jag ta den här nu och täcka finnar. Så ja, nu kör vi på den nu då. Ska vi se här vad det behövs. Här bland annat behövs det täckas. Så. Sen så har vi, måste jag lägga lite sånt här på också. Alltså jag hatar min näspiercing, alltså den åker ur. Gud, så mitt på näsan ska jag lägga lite så här. Så lägger jag lite på kinderna också. För att liksom jämna till. Ja. Men och sen så är det highlighter kvar och där brukar jag lägga här brukar jag lägga highlighter. Och sen brukar jag lägga highlighter här. Och framförallt i pannan brukar jag lägga så här och sen ner på näsan. Så här. Så. Och sen så lägger jag liksom så här som till contouring, så här. Så här, så tar vi nästa. Sida lägger. Lite mer här kanske så. Så. Så nu har jag lagt liksom basen och nu ska jag applicera puder. Det puder som jag oftast brukar använda, det är L'Oreal's det här Nude BB, L'Oreal Nude Magic BB Powder, det här, ni vet. Och jag har i färgen light, alltså det ljusaste. Så här, det börjar snart ta slut igen. Och det ska jag applicera med en puderborste från Real Techniques. Bara liksom kör runt där i ansiktet liksom, bara pudra på liksom. Ingen mer med det så. Och de här Real Techniques borstarna, de är verkligen skitbra så. De är där.
Och det här pudret är så bra för det är så mattande. Alltså det mattar ner så himla bra. Och jag vet inte vad det här är pudret. Alltså är min räddare nöden. Alltså för jag vet inte vad jag skulle göra utan det. Gud, videon blir typ 10 minuter. Men jag måste spola och klippa lite. För jag har så här blivit så besatt av smink igen på senaste tiden att jag kan inte gå ut om jag inte har smink. Alltså det är verkligen så här liksom, verkligen så här. Jag ska förklara. Jag kan verkligen inte gå ut utan smink. Det är så pass. Lite kvar här uppe på mattan ner, känner jag. Ja, men det är väl typ så jag gör min bas. Min foundation rutin och ja, det är väldigt bra och naturligt, tycker jag i alla fall. Men ja, det var allt för den här videon. Jag ska inte göra så att det blir för långt, men jag ska klippa och redigera nu, så får vi ses i nästa video. Tack för att ni ville kolla och jag hoppas att ni fick några tips hur ni ska lägga er basrutin, för det här är min basrutin i alla fall som är nu. Och som sagt, jag brukar växla mellan Wet n Wild Concealer, Maybelline och Garnier Concealer brukar växa mellan, så då, ja. Men vi får ses i nästa video, tack för att ni ville kolla. Glöm inte att gilla, kommentera och prenumerera på min kanal och sprid den så fler får veta att den finns. Men ja, vi ses i nästa video, hejdå!